kolla, jordmassorna kokar när det stora bladet kommer närmare. Det är Caterpillar D9T. Det är 48 ton. Det är big. Vi är hos Synteleje Kyckling AB utanför Sjöbo i Skåne. Här ska ett nytt stall för slaktkycklingar snart byggas. Plintarna till bygget är mer eller mindre på väg. Så det är bråttom med markarbetet. Därför har det tunga artilleriet kallats in. Kennys schakt är på plats med två av sina gula giganter. Stig Båge, med mer än 55 års erfarenhet från branschen, spakar en Caterpillar D9T. Kenny Karlsson kör en D8T. Det är 40 till 50 000 kubik jord som ska flyttas. D9 köptes 2011 på en av Ritchie Brothers auktioner. Maskinen är en 2007. Motorn har bara gått 500 timmar. För den gamla skar nämligen på ramlagret. Och istället för att köpa en ny här hemma för 700 000 köpte Kenny en motor i Holland. Den nya motorn är miljöklass 4. Maskinen har en 18,1 liter sexcylindrig diesel på 464 hästar. Den har en power shift-låda med tre växlar fram och tre back. Maxhastigheten framåt är 11,7 km/h och bakåt 14,3 km/h.